Ja, Marne Joros tja bestreima hvordan upplevde du det stunda? Rulja här är det stör, en ekv närstund och det viskar inte om det var så den ekv spel och men det var här det så Berlin arbete det hast. Inte en ekv Malmö. Det ser ut som att det bestreimar här i flera Malmö-lagar än kvart på 6 du heje. Kvart var det som gjorde att de inte klarar av att avgöra det sen? Jag var inte tarla och öl längt att med det, men det står attla och. Men jag tar möjliga vid det här i Sverige inte. Det var inte så är det bara något. Nu har du spalt Amin i två dyster. Vad damer där av Atramina? Det damer väl. Det jag syns strånar men det damer väl. Och Eje Labö, han nu fick rekord i det och är nog inte vill nästa dyst. Så släppte du nog att du värna. Vad damer där till? Det är inte. Det kan göra samma karriär. Och nu har det inte funnits så öljan en stig. Då känns det snart. Det finns 3 steg med du inte få 8 steg där. Hur ser det i bestreamen nökter vi gångna? Och det är och han blev väl nökt. Det enda som var sin kärlek det var tappen mot NSOI hemma. Annars är vi rättliga väl nökt så.